Ja, Emil Salomonsson, det blev en rejäl värdemätare det här, va? Det tycker jag. Roligt att möta bra lag med bra fotbollsspelare. Och, vi har haft några träningar ner och fått ihop det vi har snackat om. Och det var kul. Kul att spela idag och få testa mot bra spelare och så. Så det var kul. Var det tuffare rent fysiskt än vad ni kanske hade förberett er på? Nej, det är klart, det är svårt att förbereda sig. Vi har ju många... Eller alla har hållit igång på egen hand och kört hårt fysiskt och så, men man får inte riktigt fotbollsmässiga biten. Så koncentrationsmässigt att hålla fokus i 90 minuter, det tär på en, speciellt när man möter bra spelare. När man vet att om man inte håller fokus så smäller det där bak. Så det är sånt som också spelar in. Men jag tycker vi har en helt okej match och vi står upp ganska bra mot ett meriterat lag. Det ska väl vara ganska stor klassskillnad när sådana här lag möts? Ja, det tycker jag. Sen samtidigt så visar man att fotbollen den är rätt stor nu för tiden. Att det är många bra fotbollsspelare i vårt lag också. Så att, men det var roligt. Och 90 minuter känns i kroppen antar jag? Det gör det. Det är gött att få höra signalen efter 90 minuter. Det var skönt faktiskt. Det är bra. Gå och pusta ut nu. Tack.